Victoria Brink ifrån Hälsingland. 13 Evelina Lundqvist ifrån Västerbotten. 14 Caroline Lundgren ifrån Norrbotten. 15 Caroline Glennerud ifrån Dalarna. 16 Matilda Sundbom ifrån Uppland. 17 Louise Persson ifrån Medelpad. 18 Elin Nilsson ifrån Norrbotten. 19 Julia Jansson ifrån Uppland. 20 Sofie Eriksson Norrbotten. Och 21 tjejen som också får pris heter Louise Myrberg och kommer ifrån Hälsingland. Och där sätter vi stopp. Och då gör vi som tidigare att vi kommer med lite musikaliskt inslag medan de här tjejerna vandrar bort och hämtar sina priser. Ettan först, tvåan, trean och så vidare. Varsågoda!